Yo, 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 what's up, people? What's up, what's up, what's up? Tu sais, ce que j'ai lité Candy Crush. Welcome back. Thank you, thank you, thank you. Hur ska se här nu? Jag har fått till med det många som vill att du ska köra liksom level för level. Jag har ju kört 5 levla innan på en gång. Jag kan försöka köra level för level i alla fall. Det är ett tag så ser vi om det är roligt eller inte. Då kör vi. 1, 2, 3. Vi ska se här nu. Nivå 101. Ta hand om alla beställningar. Då kör vi på det. 1, 2, 3, 10. Vi ska se. Ta hand om alla beställningar. Okej. Det var nice. Det är bra. Tasty. Så man börjar från den sidan. Det var nice. Sweet. Jag vill se 15 sådana kvar. Okej. Tasty. 26 dag och 14 kvar. Sweet. Det här var lurigt. Kör på det här. Måste ju få ner dem där. Men ja, man är lite bättre. Med 20 drag och 4 godisar kvar. Det är inte farligt. Oj, oj, oj. Det är mer om det. Det är en bra kvar. Men. Och 2 godisar kvar. Han var inte bra ju. Han måste ju få ner den där. Tasty. Tasty. Sju drag kvar. Kom igen. Divine. Den får blåa. Yay! Så gör man.
Oj, oj, oj. Så var det med det. Ni var 101 glad. Tack för denna gången. See you later, people. Bye bye.